Det var fredagen den 21 juli som delar av Grekland och Turkiet skakades av en kraftig jordbävning med en magnitud på 6,7 på Richterskalan. En av de svårast drabbade platserna var den grekiska turistön Kos. Som Expressen tidigare rapporterat var det två personer som livet under skalvet. En turkisk man och en svensk man i 20-årsåldern som båda avled av de skador de fått när taket på en klubb rasade in. Många andra skadades svårt i samband med händelsen. och Bland dem norske Martin backejord skolbäcken som befann sig på koss med sina fotbollskompisar när skalvet inträffade. Till norska tidningen Romerikes blad berättade en nära släkting till 22-åringen att han satt på en uteservering eller liknande och vid skalvet fått en vägg över sig. Restaurangpersonalen gav honom första hjälpen och gjorde en helt fantastisk insats, säger han. Martin flögs till Heraklion på Kreta efter skalvet för operation. och På Facebook riktar han nu ett tack till alla som stöttat honom. Samtidigt skriver han också om hur livet nu kommer att förändras då han blir tvungen att amputera båda sina ben upp till knäna. Något som innebär att hans tid som aktiv fotbollsspelare är över. skriver Han Han berättar också att fotbollen varit en del av honom i hans 22 år och kommer också att fortsätta vara det men konstaterar samtidigt att det är förjävligt helt enkelt. Inlägget har fått över 2700 gilla-markeringar och över 500 kommentarer.